hur många varv har vi kvar nu? För vi skulle kunna köra ett med typ cracked... vad är det för något? Ja, det spelar inte så stor roll just nu. Men vi kan blanda lite sprucken och mossy stonebricks i den här vändan. Så får vi lite struktur i det som skiljer sig. Och sen ska faktiskt golvet ner en liten bit. Den här ser ju inte längre riktigt ut som en ring, right? Vilket kan vara ett problem. Så om vi lämnar två så och så öppnar vi upp. Så. Och nu bara kör ett varv med stairs här. Så blir det som att hela portalen ligger på ett litet grunt podium, vilket är ganska ballt. Alright, och här så tycker jag faktiskt att vi ska fortsätta på en liten obsidianväg bara, som går bort till änden av rummet. Jag vet inte riktigt vart de tänker att den leder, men ja. Jag antar att vi har ett rum ut till liksom original. Alltså man kan ju, eftersom den leder sig så perfekt in här, så kan man ju tänka sig att den bara går hit. Och så sen ner. Så här va. Så det här blir väl ganska coolt. Åh, just det, man kan ju göra så att man har liksom trappor här och var, så ser det ut som att någon har tappat bort en, eller som att det har lossnat mursten. Det är ju faktiskt jävligt ballt. Oj. Och ja, det här golvet ska fyllas in precis som vi har börjat här, eller som Minecrafts World Generation har börjat med stonebricks av alla dess slag. Vi har inte så mycket stonebricks av alla dess slag, har vi det? Där har vi några fler. Vi kan låta en del av den här vanliga stenen sitta kvar också. Det kan ju också se ut som stonebricks fast riktigt gammalt, eller att det ligger grus på, eller vad fan som helst. På tal om grus, det här kan vi i alla fall ta bort. Det som faktiskt är grus som ligger på, det tar vi bort, men stenen låter vi sitta kvar så att det ser ut som grus på. Kan vi sätta lite såna här trappor här också? Det blir perfekt, vet ni. Vi ska göra den där snyggare också, ja. Såklart. Och typ en deep slate stairs runt omkring den. Jag går och hämtar lite deep slate helt enkelt. Oh, och vi borde också göra end crystals nu. Det vet jag inte hur man gör. Craft and crystal. Får se om ChatGPT kan hjälpa oss. Glas och Eye of Ender och Gas Tear. Okej, det borde vi kunna lösa. Här har vi Iron Nuggets, inte Gas Tears. Där har vi Gas Tears dock. Ja, det var nästan rätt. Det var rätt ingredienser men fel recipe. Det brukar vara så när man använder den där. Men det är väldigt gött att kunna fråga ChatGPT. Ska vi nog bara täcka av hur det ser ut här uppe. Kanske inte riktigt där ännu. Men ja, här typ.
Right. Och så ska vi göra pelare. Av de här blocken typ. De här skulle man egentligen vilja ha tre breda, va? Så att en kristallen hamnar på mitten. Men man kan putta en kristall som är pistons, right? Jag vet inte vad som är bäst. Tre breda tror jag är the way to go här. Då kan man också göra såna här grejer som att här sätta såna i den formationen. Och sen kanske stone slabs. Och det här borde vara en av dem som når hela vägen upp. Så vi bara bygger något. Oh, vi kan faktiskt göra så här att vi låter, om vi låter det vara öppet här. Så där. Och så sen sätter vi så. Det är en ganska cool pelare, eller? Ska vi ha typ en till här. Fast vi kan börja med att replikera den här. Så den ska vara här då. Jag bygger ju inte så att det ska se rimligt ut på något sätt. Jag bara bygger vad som ser lite coolt ut. Jag har ingen aning om vad de här symbolerna skulle betyda liksom. Men det behöver man inte alltid veta, tänker jag. Så. Och då ska vi typ börja med End Crystal pelarna också. Jag tänker att det står två pelare så där. Och så här har vi då End Crystal pelarna. Ska de vara, hur stor är den End Crystal egentligen? Och vart fan kan jag sätta ut den för att prova? Jag tror att om jag bygger en pelare här liksom, så kan jag sätta ut den där. Nej. Hur fan sätter man ut en sån här? Måste man sitta på en viss typ av block? Aha. Okej. Och hur ser det ut om den är på en block hög, eller en block smal pelare? Det ser ganska mesigt ut, va? Så om vi istället gör kan man sätta en fackla på den? Nej. Finns det något lysande block man kan sätta den på? Obsidian? Jag tar Crying Obsidian lyser lite. Aha! Men då var det ju löst. Man behöver sätta den på obsidian, men sen vibar den där hur länge som helst. Vad bra. Och så lite cracking här uppe på toppen då. Så där. Och så bygger vi bara ett antal sådana torn då. Och även här, här och här.
Och de kanske vi borde typ täcka med en carpet eller liknande. Men det har vi inte tillgång till. Däremot kan vi bygga fler torn. Vad tycker du? Vänta, hör du mig nu? Jajamän. Ja, det kom inte upp den ikon, vänta. Alltså, okej. Okay, klicka V, ja, nice. Det bara ser snyggt ut. Ja, tackar, tackar. Liten upgrade sen där så såg ut innan. Ja. Det blir fint här inne ju. Ja men tackar, tackar. Våg alltså ta End Crystals och Drakkriget där borta. Ja, ja, lite så. Ja. Det är lite av ett trust-test för alla som spelar på Lekani. Ja. Och då vill vi också utvidga detta med lite, kan man sätta såna här, är detta såna man kan sätta på block? Eller måste man göra om de här till något annat då? Måste de sitta på en sån här till exempel? Men typ här uppe skulle vi faktiskt kunna sätta en ametyst. Och kan vi då sätta en ametyst utanpå den? Nej. Inte en charge i alla fall. Jag vet inte riktigt hur man gör, hur det funkar med ametyst, men en charge funkar i alla fall inte. Men det är lugnt, för en sån där duger gott och väl egentligen. Och så sätter vi en sån här också då. Okej, okay, och så ska vi ha lite deep slate där uppe. Visst tog jag med deep slate? Jajamän. Ska vi också ta och tömma en del av vårt andra inventory här. Okej, okay, då ska vi se. Jag tänker, vi får på något sätt göra detta synkroniserat här, eller liksom rotationssymmetriskt. Så vi kan börja så. Och sätta sådana sådär. Och då är det naturligt att man sätter slabs på de sista cellerna här. Så får vi lite variation i det och det kommer förmodligen se ganska bra ut. Så. Kan man sätta kedjor så här? Ja, det kan man. Det är lite synd att de inte hänger ner, men det är typ nice. Och så där går inte, nej, inte alls. Och på den här sidan så kör vi lanterns istället. Och vi kanske gör det där och där. Vad fan? Var det ett skelett som kom och sköt mina grejer? Sköjar du eller?
Vad är oddsen? Det här kanske är ett jättedumt system. Det måste vara spawnproof som fan här inne. Men jag tycker att det är det nu. Jag är lite lustig att det regnar ner i hålet här, men ja. Trappor här. Eller reling. Så där. Kanske så. Vad blir bäst? Jag tror definitivt att så där blir bäst. Med såna. You know what? Jag är faktiskt lite inne på att bygga om tornen helt och hållet nu. Jag har tagit några timmar off här och kollat och jämfört med den bilden vi har som AI genererat. Och jag är inte riktigt nöjd med hur de här tornen blev. Jag skulle vilja hålla det lite mer faithful till hur AI-bilden är. Och just nu ser det väldigt grått ut. Och inte bara grått utan grått i en nyans. Och det är klart, vi har inte lagt in några vines ännu. Men jag tror kanske att man ska göra så att de bakre pelarna är stone bricks och de främre pelarna, eller de här då, som jag också vill, jag vill flytta bak de här så att de är typ en del av väggen, lite mer integrerade, och framför dem ha såna här. Och jag ska undersöka om det går att putta en piston med, eller putta en putta en crystal med en piston. Herregud, försök säga det 5 gånger fort som fan. Är de så stora? Behöver jag putta en piston? För att kunna putta den? I så fall är det ett jävla bök med att sätta tillbaka dem här om någon gör sönder dem. Men... ja. Kolla, den puttades lite. Ah, wait! Den puttades lite direkt, så jag behöver bara... en piston ändå. Men jag ska sätta den här då. Så jag sätter en piston där. Så kan jag flytta den. Så till exempel om jag nu ville ha den på en... nu, om jag skulle ta bort detta, så blir den fortfarande typ i mitten av tornet, right? Kolla, det där ser väl coolt ut. Men okej, okay, så om vi bara tar bort de här nu då. För vi ska bygga om här lite. Hej hunden. Hoppas du har det gött. Så va? Så tar vi bort alla torn. Och så sätter vi igång någon typ av timelapse här. För ni vill ju inte se mig bygga om allting som jag egentligen redan typ byggt. Are we ordinary people? No, we are the divine descendants of God himself. So I ask you once again. Are you with me? Okej, okay. Så de yttre pelarna är klara nu, tänker jag. Och då ska jag de inre pelarna upp då. Och jag antar att vi kör dem liksom 2 i bredd då, så kan man putta obsidianen. Eller kristallen såklart.
Är detta för många? Jag tänker det ska se ut lite som själva portal, eller liksom Eddön med pelare. Men det här kanske är för många. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är det eller på bilden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, då är det ju alldeles för många. Om jag gör så här istället då. Nu börjar vi närma oss något. Så nu är det 1, 2, 3, 4 mellan dem. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Ja, men det är nog bra egentligen. Så om vi nu då hittar något kul sätt att designa de här på. Vi kan ju börja med en liksom. Och så om den blir bra så fortsätter vi på resten. I samma veva. Så skulle man kunna tänka sig att de ska vara. Och så kommer vi få... Ja, det där känns lite konstigt va? Hur gör vi toppen här? Vi behöver kanske inte göra den av Deep Slate. Och så vill vi göra så här då va? Att vi bygger två åt det hållet. Två åt det hållet. Och så sätter vi en piston där och en piston där. Och här borde vi kunna spåna en... Nej. Halloj! Jag undrade på varför den här portalen var så nära ytan, men jag kom på att det var en väldigt gammal portal, så Deep Slate inte existerade då. Ja, just det. Det är sant. En, ja, sån där. Och så powerar vi först den här pistonen. Och sen den här pistonen. Hur i mitten hamnar den då? Den är ganska precis i mitten va? Den kanske är exakt. En och en halv block. Så det här ser lite coolt ut. Det är lite synd att den inte är lysande nu va? Kan vi göra den lysande på något sätt? Skulle det vara fult att ha... trapdoors där. Jag tror jag ska prova trapdoors faktiskt. Och så får man lite tredimensionellhet och färg i det dessutom. Och tänk när man har då också alla lianer och sånt här, då kommer det där bli riktigt ball tror jag. Så kör vi. Så där, nu borde alla vara på plats, right? 7 kvar och så behöver vi 8. Men jag tror kanske vi har lite till i samma kylker. Spruce plush, pressure plate. Ja, det var ju synd. Så en stack vines. Och jag ska också ta med string faktiskt. För då kan vi blockera vart vinen växer. Och vad var det med jag skulle ta med mig? En spruce trapdoor. Men jag tar vi med oss typ en stack spruce wood istället. Så har vi möjlighet att göra mer skojsaker. Okej. Okay. Då ska vi se vad vi kan göra med vines. Kan man inte få dem att växa? De kanske måste växa av sig själv. Och då kan vi ju först blocka dem med string väldigt långt framöver. Men. Så kan ju vara nice att ha det.
Jag borde ha lite ben här, va? Jajamän. Så, va? Ser lite ut som mossa. Vi kan inte lägga sånt här på den här plattamarken, va? Nej. Men vad vi kan lägga är lite mer mossig sten i alla fall. Jag tänker just runt... Det här såg ju lite konstigt ut när det bara var gräs utan att det såg ut som att det hade liksom möglat tidigare. Men det där tror jag på. Det här kommer bli fet när det växer in liksom. Om vi nu då också får den här att se lite mera rotten ut liksom. Eller lite mer wooden. Så att de där inte ser så skrika ut. Vi kan ta bort de här till exempel och bara sätta en wood beam gående så här. Med några såna här. Bara lite så här logg som ligger också ganska coolt, right? Tror jag. Ja, det där ser väl bra ut. Vi kan också typ någonstans här går upp en pelare dit och så en pelare dit liksom. Det här, nu börjar jag gilla det här liksom. Man ser att det är en naturlig grotta, men det ser ut som att någon har byggt liksom ganska rejält här. De här är lite skrikande, vilket är synd. Hur löser vi det på bästa sätt? Man skulle liksom kunna sätta såna här, men då försvinner de helt och hållet. En sak som vi ska göra också nu. Så man ser på portalen där så finns det några ringar som jag först tänkte skulle vara just såna här. Och det är ju såklart lösningen på dem också. Oh my god, jag är så dum i huvudet. Nu ska vi ta glowing item frames och såna här. Så sätter vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ajajaj, det var ganska många. Och så bara fyller ut dem med ögon, right? Och så sen på portalen också då. Ja, så den blir ju en blocker där, va? Nej, fan, jag vet redan vart. Jag vet vart närmsta portal är. Du behöver... vart fan tar den ens vägen när jag kastar den här? Så där. Så har vi lite... glöd från portalen. Och nu, de här blev så mycket bättre med såna liksom. De ser inte alls lika jobbiga ut nu. Det blir som att portalen är mycket större. Det är som att detta är portalen och så har den inre portal i portalen liksom. Jag tror att det är så kanske ChatGPT tänkte. Ja, men det här. Nu börjar vi snacka här alltså. Finns det någon risk att mobb spånar här om vi aktiverar det här läget? Och bara gå runt och kolla lite. Finns det något rött här uppe någonstans? Nej. Det ser ganska spawn-proof ut här nu. Finns ju såklart en risk att det trillar ner ett skelett härifrån och skjuter någon som försörjer en sån här. Det vore väldigt tråkigt. Men jag tror att skeletten kommer typ i bästa mån försöka undvika att falla ner därifrån. Eftersom de inte vill slå sig. Och om de faller ner så dör de också. Jag provade att falla ner därifrån förut ju, så I would know. men det betyder ju också att vi borde vara ganska safe. Det ser ju helt klart mer ut som ett portalrum än vad det tidigare gjorde. Hur ser det ut härifrån? Härifrån är ju bilden, så vi borde jämföra det med bilden som vi har. Alltså... Gubbar, det är pretty good alltså. Om man lägger sig så. Håller ni inte med mig? Det ser fan precis ut så det.
Jag hoppas att ni gillar det här också. Och ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker. Oavsett om ni tyckte att detta blev snyggt eller fult. Eller om ni har förslag på andra saker. Men jag är nöjd i alla fall. Och jag tänker att jag avslutar avsnittet här. Och säger prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag. Hej då!